Edqvist Lundberg går på is, sedan Insta får skjuta av. Jag sa det, Niklas Lundberg ska man inte lämna igen mot den, för då smäller det ganska softa. Elias igen, Nilsson som inte fyller någon stor funktion i straffområdet, bollen med Botred, där kommer målet. Jajamän, kvitteringen kommer för Oskarshamn när han är uppe och gör mål på hörnan, Johan Niklasson. Efter Kosik som fixar en rejäl smäll ut av Agerbjörn, han kommer Stojanovic Fredin. Fredin vinner duellen, får in bollen i straffområdet, där kommer Kristensson boll. Hallå. Karlsson in på Aldaini, Aldaini blir av med bollen. Kinnando vinner duellen, Kinnando vinner duellen. Spelar ut på Kosik, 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 mål! Dylan Kosik gör 2-2 efter 94-44.